går jättebra. Spännande. Jag tror att vi kommer göra ett nytt intro. För jag vill ta bort den första delen för den blev för luddig. Det var bara en uppvärmning. Yes. Hej, mitt namn är Jen och idag sitter jag här med Nils. Nils är 24 år. Något sånt. Nils är 24 år och är born and raised i Malmö, alltså född och uppvuxen i Malmö men har valt att flytta därifrån. Det var cirka 2-3 år sedan som han valde att flytta till en liten by i norra Norrland. Så vill du berätta lite om dig själv? Vem är du? Oj. Ja, djupt filosofisk fråga. Vem är jag? Jag vet inte. Man får sån existens. Ja, det är en jättejobbig fråga. Men du kom till, som jag förstår, du håller på med musik. Mm. Så du kom hit då för att plugga musik och sen så har du valt att stanna. Är det lockande för dig att komma tillbaka till Malmö? Nej. Nej. Och i så fall, varför inte? Trivs inte. Trivdes du innan? Ja. Fast vid den tiden då jag kanske trivdes där så var det inte riktigt det jag reflekterade över om jag gjorde det. Så det, liksom. Mm. Det var inte det som var tanken. Det var mer typ festa och leva rock'n'roll i. Liksom. Ja, alltså vi bodde ju där. Du och jag bodde ju i Malmö. Samtidigt, vi har ju känt varandra sen vi var tonåringar liksom. Och det var ju mycket, alltså om jag skulle beskriva Malmö så skulle jag beskriva det som ganska grått, ganska knarkigt. Det är liksom så här, den ungdomsscenen där är ju inte den fräschaste om man ska säga så. Nej, och sen så är det ju, sen så beror det ju på lite kanske vilken scen man drar sig till liksom, till stor del. Liksom. Fast jag tycker, eller i alla fall i min egen reflektion så känns det som att det är ganska utbrett där på ett sätt som det kanske inte har varit tidigare. Det här liksom att man kan gå på Möllan och säga någon som kommer fram till en och vill du köpa? Liksom. Ja, ja. Det är ju väldigt lätt att dras till den scenen och den nattklubbskulturen och sådär. Och det är ju inte bara nattklubb utan det är ju svartklubb. Ja men precis. Men det är ju också för att, jag menar, för att det är så stort där så är det ganska svårt att undgå det. Jag menar, både du och jag har ju sett människor som, folk som till och med stamplar in i det sent liksom. Har varit hur, har haft sina egna intressen och sitt eget sätt att göra saker på och sen helt plötsligt så träffar man dem på en svart klubb och man undrar vad fan. Du som var så snäll liksom. Alltså nu är du här liksom. Jo, som oss andra. I förra veckan så släppte Henrik Jönsson en video om utvecklingen i Malmö. Det här var en video som har slagit ganska hårt för många människor för att vi känner igen oss. Han var väldigt känslosam, eller emotional, säger man känslosam på svenska? Det kan man göra. Ja. I videon. Och jag visade den för dig och du reagerade på den. Kände du igen dig i den? Ja, jag tog åt mig väldigt starkt av det han sa. Ja, det slog. Det slog hem så att säga. Det var liksom. Ja, men det är väl mycket. Det var kanske mycket känslor som man delvis kanske har reflekterat på, men också saker som han sa som fick mig att tänka till och vissa saker som kom tillbaks också. Att man, jag menar nu när man har flyttat ifrån Malmö så är det inte så, Malmö är inte så jäkla, jag tänker inte på det på samma sätt kanske. Även om när jag börjar tänka på Malmö så det är väldigt, väldigt lätt att bara gå in direkt på liksom allt det hemska som har varit. Det är ofta så där att antingen så pratar man om Malmö om antingen allt det hemska som händer där eller om ens tonårsminnen liksom. Man berättar kanske gamla stories och grejer som man. Ja, sen blir jag också, jag vet inte, nu när man inte bor där längre så är det nästan som att när jag inte bor i Malmö
så ibland kan man bli mer nervös inför det som händer i Malmö, mer för att när man bor i det så har man, man har en tendens att så man går man ju trubbas av på ett sätt. Precis, och sen så när man bor i Malmö, jag har reflekterat över detta ifall det har skett en, för jag tror att det är en blandning av att det har skett att våldet har eskalerat och gängkriminaliteten och sånt där, att det har eskalerat, men också att när man väl går på Malmös gator, det finns ju platser i Malmö som är helt lugnt och liksom så här, och ja, du kan gå ut och ta en öl i Malmö utan problem och du kan liksom, och det är inte varenda person hela tiden som blir överfallen eller som bevittnar liksom någonting eller som blir skadad, eller det är inte varje persons lägenhet som blir, och då är det lätt att man liksom, men jag är ju säker. Ja, och då man, måste ju hela staden vara säker. Och man gömmer sig ju i numren på något sätt. Alltså att man tänker att liksom så här, liksom det kanske låter så här absurt, men man tänker liksom att varför skulle de ta just mig? Liksom, istället för en av de andra. Men då kan jag ställa en smala fyllorna som vacklar ut och kronor. Jo, men då kan jag ställa en följdfråga. Och jag vet inte, du får säga till om det är för personligt liksom. Men ja, det är väl väldigt många, alltså det är inkluderat, som har blivit rånade av våra kompisar. Jo, jag minns när vi satt ett gäng kompisar och pratade om detta i en lägenhet vid Dalaplan eller vad det var för någonting. Och vi konstaterade det att vi alla i den gruppen hade varit med om någon form av rån eller misshandel i ungtonåren, alltså när man är tidiga åren liksom, där är 15, 16 liksom. Jo, men man är ju också kanske ett, alltså jag menar, det är då man springer ut och man kanske tjuvsuper lite och man är ute med polare, och då är man, alltså då blir man det lättaste offret i om man har liksom inte riktigt lärt sig det än, särskilt inte från, alltså där det är lite tabu på ett sätt att prata om, att det är ingen som det är ganska få som blir varnade av detta, till exempel av sina föräldrar eller av myndigheter eller av folk överlag i sin närhet, liksom att det pratas inte om på det sättet liksom, så att man, de flesta vänner som var där i alla fall då, vi konstaterade ju det, att man, det sånt man fick lära the hard way, som man säger. Liksom. Ja, men jag kommer ihåg det, att för att det här var ju ett ämne som kom upp från och till, och det var ju någonting som, det tycker jag om med den vänskapsgruppen som vi var i, att vi såg till att någon, alltså om det var en tjej som skulle gå hem, så var det alltid någon som följde. Ja, och man skulle alltid smsa när man kom hem. Ja, man ville ha lite. För att vi alla visste ju liksom att det var den här risken. Men sen på något sätt så är det ju liksom att man inte, att jo, men alla mina killkompisar har blivit rånade. Men det var liksom ingen tyngd i det samtidigt. Nej. Liksom att vi inte la, utan vi bodde liksom där och vi levde i det, och det var liksom, nej, så det var. Visst, om man till och med skojade kanske lite om det liksom. Precis. Det var som att vi vid något tillfälle där, aha, har du bara blivit rånad 2 gånger? Liksom. Jag har blivit rånad 4 gånger när jag var ung. Ja. Alltså. Ja, men precis. Det är som en tävling liksom. Hur var det, har du följt, tror du att Malmö var så här när du var liten? Har du sett någon utveckling åt det här hållet, eller har det alltid varit så här i ditt minne? Nej, det har det inte. Det har ju varit eskalerande liksom. Jag menar, det är konstant liksom, från, alltså även från vad jag har hört ifrån mina föräldrar som bott där längre än så, flyttade dit på liksom 70-80-tal liksom, och bodde igenom de förklarar ju, alltså då får man ett helt annat perspektiv när de förklarar hur det brukade vara. Och sen så ser man i sitt eget liv hur den här utvecklingen fortsätter liksom, att visst, det var inte säkert att springa runt när man var ung, när jag var ung liksom, man säger typ 13 års ålder eller 12 års ålder, men det var ändå så att var klockan rätt mycket så kunde mina föräldrar ändå släppa ut mig för att jag skulle springa över
till en kompis. Mm. Men det är liksom i de områdena som vi bodde runt Möllan och sådär, det är inte en jävel som släpper ut sina ungar där. Nej, det är ingen som släpper ut sina barn på kvällen på Möllan. Nej, man vill inte att... Nej, det går inte. Det har ju delvis också att göra med kroglivet har vuxit konstant. Det är klart. Så att det är ju mycket, nu är det ju, jag menar, lite det att just Möllevången gick från ett, liksom ett speciellt område till ett liksom populärt område med massa fester och grejer. Liksom, jag menar. Mm. Det är lite så hipster, ja. Liksom. Men sen så Möllan gömmer ju väldigt mycket av den svarta marknaden. Ja, jo. Det är ju liksom när Livs fick du köpa. Och sen så mellan det så har man frisörerna och sen så har man fler Livs och sen en krog. Ja, guldaffärerna och så. Ja. Hur gammal var du när du fick köpa, eller en del var då? Nej, men vad heter de? Sådana här... Ja, växla pengar istället. Liksom. Jo, precis. Ja. Hur många sådana behövs? Jag vet inte. Tydligen så här 4-5 stycken per kvarter. Ja. Ja. Ja, men hur gammal var det när du fick köpa ditt första pack cig? Och hur mycket kostade det? alltså de första paketen jag köpte, det var ju vanliga, lagliga cig. Liksom, så att, men vad fan, de gick på då 39 spänn eller någonting. För... Mm. Goda tider. Ja, goda tider. Precis. Nej, men då var jag 14. Mm. Jag är 18. Yeah, right. Här har du sig. Liksom. Now go away. Mm. Mm. Nej, men så... Nej, jag vet inte om de fortfarande säljer 25 kronor sig i Malmö, men... Jag vet inte. Det är bildet i alla fall. Ja, vi köpte ju 25 kronors cigaretter. Det var alltid olika. Ja, alltid ett nytt märke. Ja. Som lotteriet. Och så kunde man få liksom... Men alla visste vilka som var bra och vilka som var... Ja, ja. Polska Marlboro är fan bra grejer. Remember that, kids. Mm. Hur var det att gå i skolan i Malmö? Det är ju någonting som jag håller på att undersöka just nu. Skolan i Malmö, eller i Sverige överlag, har ju blivit helt fucked. Det är så himla mycket våld i skolan. Det är så himla många som går ut utan fullständiga betyg. Och lärare vill inte gå kvar. Och... Nej. Hur var det för dig? Då gick du i Malmö. Ja, Möllevångsskolan. Mm. Grundskolan då. Ja. Det var speciellt. Sen så... Jag har ju hört från en gammal lärare där att sen var ju... sen råkade min klass vara någon sån här... absurd fall liksom, där det var liksom det värsta året på den skolan liksom, men eller värsta åren senare åren särskilt skulle jag säga, förutom när det tappade av lite någon gång i början på nian. Det var som att folk insåg även i min klass att oj, vänta, ska jag ha betyg också? Liksom kan inte bara jävlas med lärare liksom. Mm. Men jag tror att sexan till åttan var jävligt speciellt. Alltså, många människor som fick byta skola på grund av olika bakgrunder, de blev mobbade för. Liksom. Mm. Jag berättade om att vi har en gemensam kompis som var av judiskt påbrå, som var tvungen att byta skola liksom, för att hon blev så mobbad för just det. Precis. Faktumet. Jo, och sen var det väldigt många som bytade skola frivilligt. Antingen för att de kände sig utsatta eller för att de var rädda för att bli det. Eller bara kände att det fanns inga kompisar där liksom, överlag. Så att man kanske bara bytte till en annan skola för att hitta människor som man kan umgås med. Liksom. Jag menar, jag gick ju på samma skola från ettan till nian och mina lärare försökte hela tiden få mig att stanna kvar, för de sa, men du är så tyst och fin, du sitter där och ritar, och vi behöver folk som är på den här skolan, sa de. Och jag bara såhär,
jag vill byta. Ja. Mamma, jag vill byta. Och så, bara, men det, och så blev det liksom så här att nu var det bara ett år kvar och det är lika bra att gå klart här liksom nu. Man hade ju lärarna man kände och sånt där, och de visste vad man kunde och sådär. Men du fick väl utstå en hel del mobbning? Jo, alltså det var ju en jobbig sits att liksom gå runt med den här konstanta paranoian och rädslan liksom. Att man tänkte att nu, det kan när som helst hända någonting liksom. Mm. Eller, ja, det blev liksom, och så kände man sig nästan feg liksom, på något sätt, men samtidigt så var liksom det var nästan bara flykt för mig. Jag har inte riktigt den fight-delen i mig själv liksom. Kände jag liksom att i den här fight or flight, det var bara flight för mig som gällde liksom i skolan för att överleva. Kände jag. Det var den känslan man fick i alla fall. Det är klart att jag vet inte hur. Ibland så är minnen av det så obskyra, för ibland kan man tänka att även om det är jag som har överdrivit mina minnen, att det var så jobbigt, eller ifall det faktiskt var det, för det var inte konstant jobbigt. Jag hade ju kul i grundskolan också, men det var det här att det var obehagligt att vara ensam i den skolan, och den jobbiga känslan dök upp mer och mer under de här åren när fler och fler av ens vänner som kanske var mer utsatta än vad jag var, eller kanske gav sig in i mer fighter liksom, där jag var rätt bra på att försöka hålla mig undan liksom, och bara liksom, ja, ta lite skit för att slippa ta. Men varför varför blev du en av de utsatta? Jag var väl enkel att hacka på också, tror jag. Just för grund av att jag inte gjorde så jävla mycket motstånd heller, så att då blir det så, tror jag. Och sen så var det också, jag vet inte, jag tror att det har ju mycket med min uppfostran att göra, och jag tror väldigt många svenskars uppfostran att våld, vare sig vilket våld, är alltid dåligt våld. Och konceptet av att försvara sig själv med de menen var liksom, det var ingen som präglade mig liksom. Nej. Det var ingen som sa till mig någonsin att jag fick loven så att slå tillbaks liksom, eller nej, men det blir göra något sånt, så att det liksom, då om du har de värderingarna liksom, men dina mobbare inte alls, utan de ser det som att våld är makt liksom. Mm. Och att puckla på någon ger dem någons typ av status. Ja, ja. Jag minns en grej som gjorde, som jag kan säga så här, när hela den här skeva uppdelningen av människor skedde i skolan överlag, där vi hade en asmärkt, till och med jag tror det var i lågstadiet, så hade vi en jättekonstig uppgift som jag tror att vår lärarinnan där ville ju väl liksom. Hon tänkte så här att nu ska vi göra en kul uppgift här där alla barnen ska få rita sitt hemlandsflagga och berätta liksom vilken kultur de har och vilken religion de tillhör. Jag kan minnas hur det förändrade hela dynamiken mellan oss barn i gruppen, för att helt plötsligt så var det som att alla insåg att men vi är i det här laget och ni är i det där laget, och man såg direkt vilka lag som var större än andra liksom, där i min klass, där vi var, min skola överlag, där vi var väldigt, väldigt många muslimer under den vi var. De var väldigt många muslimer på skolan. Vi som, och jag minns till och med hur den här läraren innan då, hon, för jag frågade henne liksom, så där minns jag det här liksom, att när vi skulle ju ha den här religionsdelen av det, så var det som att jag frågade min lärare, vad har jag för religion? Så sa, men du är kristen, Nils. Liksom. Jaha, liksom. Det var, så då sprang jag hem till min mamma och liksom så här, och trodde ett ganska bra tag att jag var kristen. Och så tills det kom fram till min mamma, och hon sa det, nej men Nils, du är inte kristen. Du har ingen religion. Du blev inte ens döpt. Liksom. Nej. Jaha. Och det blev en sån där, allt det där blev jävligt förvirrande liksom, för att man och det delade upp, vi hade liksom folk från
olika delar av världen i min klass liksom, och eller med föräldrar oftast som var från olika delar av världen liksom, så att egentligen så kanske det hade så mycket, vi var mycket så här, vad heter det, andra generationens invandrare liksom. Men det blev jävligt konstigt efter den, för att helt plötsligt så blev det som att hela klassen blev uppdelade liksom. Men jag tycker det är en jävligt dålig, alltså jag förstår att vi hade också den. Vi tyckte liksom kumbaya, vad fint det här kommer bli, att vi kan alla ha den här, vi kan enas även om vi har de här olikheterna. Men barn tänker inte så. Nej, i det här fallet så tror jag att hon var jävligt otydlig med vad hon ville göra, jag vet inte. Nej, men det var ju, vi fortsatte på temat hur som helst och vi fick göra ett projekt liksom. Jag tror att jag för mig att det var valfritt, att man fick göra ett sätt där man skulle bygga typ en, man skulle representera kulturen man kom ifrån genom någon form av kreativitet liksom. Man kunde måla, man kunde göra skulpturer och så vidare. Och av någon anledning så var det igen där jag fick så här. Det var jävligt märkligt tyckte jag, för att jag hade liksom ingen koll på den här kulturen som jag tillhörde liksom, så att säga. Jag hade jävligt svårt att komma på vad jag skulle göra liksom, så jag frågade lärarna vad kan jag göra liksom, och så vi har ju samerna, sa de liksom, så du kan göra den här samisk grej liksom. För det var svensk kultur tyckte de liksom, men nej precis, jag menar, geografiskt så är de ju det, så är ju, har vi ju samer i Sverige, men jag tror de flesta samer jag har pratat med har inte känt sig, de skiljer ju sig själva från Sverige liksom. Vissa säger att de är samer och svenskar, många säger att de är, nej jag är inte svensk, jag är samer. Nej, men alltså det säger ju så mycket om lärarens inställning idag, den här ideologiska skolan som vi har, att liksom det är spännande och jag ritar de här flaggorna och pratar om religioner och grejer, men när det kommer till svensk kultur och liksom svensk, vad det är liksom, det här liksom, då är det inte lika intressant. Mm. Och då tar de upp samer, alltså, men vi har ju jättemycket nordisk kultur av det här med vikingar, och du är ju väldigt intresserad av det. Mm. Vill du berätta lite om det förresten? Nej. Okej, okay. Skit i det då. Ja, okej, okay. Men... Jag har tittat allt nu. Ja, det ska jag göra. Men ja, nej men... du flyttade från Malmö och du ska inte tillbaka dit. Eller? Nej. Eller alltså... Det lät mig som ett hot. Tillbaks dit. Du har förbrukat din chans. Din. Nej men det... Eller vi tillbaka. Åh gud. Nej men ja, jag ska lite och hälsa på familjen någon gång, tänker jag. Men jag vet inte, jag kommer inte bo där igen. Nej. Och ja, jag har ju kanske... Tack för att du ville medverka på min på min kanal. Du har inga sociala medier eller så? Nej. Nej. Det här är nix. En snubbe. That's me. Tack. Tack för att ni tittat på min video. Om ni gillar vad jag gör på min kanal får ni jättegärna prenumerera och kommentera vad ni vill se härnäst. Extra tack till Bert Håkan för donationen på 500 kronor. Ditt stöd värmer. Om ni vill donera finns mitt Swish-nummer och PayPal i beskrivningen. Allt stöd möjliggör fler videos och högre kvalitet. Tusen tack. Hej.